Vad är det i luften? Va? Vad är det i luften? Jag vet inte. Jag tror det. Det vet jag själv. Nej. Kan du hålla om? Jag vet inte ens vart vi är. Vi är på satin. Fortfarande. Ja. Ja. Det är klockan, jag jobbar snart. Jag vet. Jag håller koll på när du jobbar. Vad heter jag då? Käften. Du får en armbåge eller 2. Jag? Ja. Du kommer få en smäll i ansiktet. Vad heter jag? Nej. Nej, inte om du håller på sådär. Jag skojar. Vad heter han då? Han är för rolig. Han är skit. Du var ju vaken nu, inte kul. Han är för rolig. Jag har på att kissa på. Har jag kissat på mig? Jag måste känna. Vet du? Nej, folk får inte känna. Men jag måste känna. Har jag du gjort kissat det? på dig, min mamma sa? Ja, det är livet. Pontus är fan kung. Vad är det för jävla skojare som ligger här? Vem? Ta bort den.